ingenting är omöjligt. Så det var inte så att vi satte små resor och genomförde under ett år. Vi skulle paddla kajak till Svarta havet. Vi ville vandra genom Indien. Och vi skulle korsa Australien på rullskidor. Trots att vi inte hade paddlat typ kajak innan. Vi hade aldrig varit i Indien. Och vi hade aldrig stått på ett par rullskidor tidigare.